Ungas tillvaro prövas från alla håll. Tre unga människor tar sitt liv varje vecka. För många barn klarar inte skolan. Vårdens resurser räcker inte till. Och klimatet skrämmer oss. En ny rapport visar att nästan varannan ung människa ser framtiden som mörk. Och 53% tror att den kommer bli sämre än tidigare. Det är därför vi samlas i den här manifestationen för ungas psykiska hälsa. För att lyfta blicken och kräva förändring av makthavarna. De som faktiskt har möjligheten att ändra de strukturella problemen som drabbar oss unga. Hjälp oss att tro på framtiden. Vi är framtiden. Jag heter Ayan. Och jag heter Yalassi. Vi kommer att leda er genom kvällen med massa grym musik. Men framförallt en kväll tillägnad till de unga. Vi är här för vi måste tro att förändring är möjligt. Tack för att du är med oss här ikväll. Bara tillsammans kan vi göra en förändring. Together for a better day. Day.
a caution wind, neath bleeding sky, I call your name. Tack till Ella Tiritello, kören från Bay 23 och Värmlands Operas orkester under ledningen av Erik Arvinder. Varmt välkomna till manifestationen Together for a Better Day. Den här kvällen är för oss alla som har känt sig ensamma. Du är inte ensam. Vi tänker kämpa för dig och vi tänker kämpa för varandra. Det finns saker alla kan göra. Till exempel att alla ni här har samlats här ikväll och köpt biljetter hit visar verkligen hur mycket ni bryr er och hur mycket ni vill påverka på ett eller ett annat sätt. Så stort tack till er alla. Så hur många är redo på att höra bra musik? Ayan, är du redo på att höra bra musik? Jag är superredo. Så kan jag få höra alla er säga Adam! Hur man vittar Stockholm! Kan få alla händer i luften, det där är folk så! Jag har hört att några kusar, de har sökt det fram. De har sökt fram. Just nu jag befinner mig sökt en bar. Och jag är rökt fram. För jag har hört att några kusar, de har lägg vart där ni med vem och de vi kan dig få fredag dit i lördag. Oh yeah, yeah, yeah. Jag lägger in med, jag lägger in med som värsta fack. Jag kan hålla flera timmar utan tratten ifrån. Utan tratten ifrån ingen. Vi är från streetsen, vi singer peaceland. Så jag glider fuck i nås bilen. Jag är fortfarande samma, kommer vara det hela tiden. Jag är fuck med den stilen, ah. Och du vet inte, nåt skoj. På min tjej där det står top boy. Och jag snurrar men du kan inte vinna mig, vinna mig, vinna. För jag var 17 år, ville inte vara den som mitt far. Jag var bara 17 barre, när jag kom upp med barre. Och vi hade kul med det mesta, det tänkte ju bara ut. Vad ska du göra i ryschen framme? Har en annan kom vi rocka skiten. Mitt förna dopaminen, men jag stämmer inte gott där i den. En kom i kall, kämpa bråna, kämpa dalla. Ey sorry mamma, så tar ni morgon. Så tar ni morgon, det är inte mitt fel, det är så vi hamnar. Så jag gjorde något annat. Det var 17 år i staden där jag växte upp och så. Märker du hur jag ville inte vara det som vi var. Yeah, yeah. En gång till 17 år i staden där jag växte upp och så. Märker du hur jag var 17 år ville inte vara det som vi var. Han hade stället massa romans. Han missade stället. Nu när jag reser ut världen har fattat binäten och där han var. Systemet vi har är så destruktivt. Inget system för bättre liv. Vi känner att dagar för tidigt man har en bättre sätt för det. När jag var 13 år vi såg upp till granen. Alla ville stämpa så. När jag var 13 år jag tänkte är du galen. Allt jag drar. Yeah, yeah. Kom i kan. Kebba dalla. Ey sorry mamma. Så tar du mot Anna. Ey så tar du mot. Det är mitt fel, det är så vi hamnar. Och jag blev förbannad. Så jag gjorde något annat. Ey ah. 17 år i staden där jag växte upp och så. Märker vi hur folk blir mörd. Jag var 17 år. Ville inte vara det som vi får. Yeah, yeah. Men jag var 17 år. 17 år i staden där jag växte upp. Jag var 17 år, ville inte vara det som det var. Yeah, yeah.
vill skicka kraft till dig som kämpar med din mentala hälsa just nu. Ibland blir livet tungt och det kan bli mörkt. Och det jobbigaste med att vara i en sån period, enligt min erfarenhet, det är känslan av ensamhet som kan uppstå. En sak som jag bär med mig i mitt liv, det är att man inte alltid ska tro på allt man tänker när man är mitt i något sånt. För du är inte ensam. Det finns på riktigt hjälp att få. Och det kommer vända, jag lovar dig det. En dag i taget, vi kämpar tillsammans for a better day. Sten tar jag skiten med mig in och står ända ner till botten för att känna någonting. Lägger mina sorger på dig som du bär sorg för två. Lägger över allting på dig ändå. Say the same about me too. I wish
wish that I could say the same. Yeah. And boy, you know I've tried to pray, I've bruised my knees, I've tried to bring you back to me. I've tried my best to find some kind of peace. Don't you see? Yeah, yeah. There's a big black hole where my heart used to be, and I've tried my best to fill it. Took some of me with you, babe, like the way I used to laugh until my belly ached. Well, that's all gone away now, yeah. And boy, you know I've tried to pray, I've bruised my knees, I've tried to bring you back to me. I've tried my best to find some kind of peace. Don't you see? Ayan har kollat upp lite fakta om psykisk ohälsa och vi trodde att vi visste hur det såg ut, men vi blev helt chockade. Eller hur, Ayan? Ja, det var faktiskt helt galet. Cirka 30 000 barn hämtade ut antidepressiva mediciner förra året. Och för flickor har det ökat med hela 33% de tre senaste åren. Självmorden må minska, men inte när det kommer till unga människor. Ungefär 24 000 barn står i kö till BUP. Över hälften av dem väntar i mer än en månad för att få sitt första besök. Och det finns barn som har väntat i över ett år på att få hjälp. I år är det fler barn och unga än någonsin som har drabbats av gängvåldet. Och aldrig förr har så många barn suttit häktade. Det är helt fruktansvärt. Skolor fortsätter att larma om att det inte finns tillräckligt med pengar. Det dras in på är elevhälsoteam och extra stöd. Var tionde kurator har ansvar över fyra eller fler skolor samtidigt. Det här funkar ju inte. Det fattar väl vem som helst, eller hur? Ja! Inför den här kvällen har vi bett unga att dela med sig vad de behöver för att må bättre. Och de tankarna tog med sig tre unga till statsministern. Förra gången var det Stefan Löfven och den här gången är det Ulf Kristersson. Matilda, Elias och Laura har varit där och träffat honom. Nervösa? Skojar du eller? Kom ihåg, nervös är en positiv känsla. Det är bra. Genom att nervös innebär att det här är någonting du verkligen vill. Kom ihåg det. En sån uppställning här, va? Så hej, välkomna hit. Hej. Tack så mycket, Laura. Hej, Ulf, trevligt att känna. Hej. Matilda. Välkommen. Hej, Elias. Välkommen. Tjena er. Hej. Välkommen. Du också välkommen. Tack så mycket. Ja, ja. Tack så. Kul att ha er här.
Och ursäkta mig, jag är lite nervös. Så... Det behöver du inte vara. Ja. Det behöver du verkligen inte vara. Alltid i världen. Ja. Så, hej. Jag heter Matilda. Jag är 20 år. Jag har en autismdiagnos. Och det har varit en väldigt stor resa för mig över hela livet. För alltså, det har varit mycket självmordsförsök, mycket självskador och extremt mycket utbrändhet. Och den här utbrändheten härstammar ju utifrån skolan, ifrån en tidig ålder. Att aldrig haft ork och klarade inte av allt det andra som alla gjorde. Och jag tänkte så här, varför funkar det inte för mig? Och jag tror att skulle jag ha fått rätt hjälp i början, sen jag var liten, då skulle inte jag suttit här och haft en massa ärr på min kropp och behövt be om förändring. För jag är inte ensam med de här känslorna. Skolan är inte heller anpassad för barn med NPF. Det är för fyrkantigt. Och skolan måste bli bättre på att se tecken, helt enkelt, tycker jag. Ja. Du menar en öppenhet, mer öppenhet? Eller? Ja, och att liksom unga ska få känna sig lyssnade på. Ja. Och att folk faktiskt bryr sig om en. För att det är ju många historier som låter likadana. Att liksom jag fick aldrig hjälp fast jag behövde det och sånt. Så hur ska vi kunna förebygga det, tänker jag? Nej, det är en bra fråga. Nej, vi pratar mycket om barns rättigheter i Sverige. Men det kanske är bättre att prata om det än att verkligen lyssna på barns och ungas egna berättelser om de rättigheterna. Socialsekreterare bygger inte en tillit till de barnen och unga. Mm. Vilket också gör att... till exempel i mitt fall, för jag har varit med lite för många socialsekreterare. Jag har det byts verkligen... ut hela tiden. Precis. Mm. Om man ska ta i lite så har man blivit runtkastad som en liten docka, om man kan få säga så. Just det här med ta ner det här, den här stigman av just psykisk hälsa. Därför bara enligt min erfarenhet så är det så där typ... vi har märkt att det finns en väldigt stor stigma att man inte pratar om vissa grejer. Så att man ska bara bita ihop och sen ta det. Och då har ju vi försökt göra våran del det genom att ha, skapa forum för typ unga tjejer som har syskon som har förlorat. Eller unga killar som har förlorat sina syskon i det dödliga våldet. Jag tror att det behövs system och den här bron mellan makthavarna och eldsjälarna, de som vill är engagerade och vill förändra sina områden, att den ska bli lite kortare. Och förhoppningen ligger ju alltid att de här samtalen kommer leda till förändring, men sen så är det bara vänta och se. Och vi hoppas ju nu på att som allting också kommer synas i vad vi har sagt, så får vi det bara vänta och se hur det här utvecklas. Vi klarar inte av att göra allt på egen hand. Vi behöver hjälp av makthavare och politiker med de strukturella problem som drabbar oss unga. Vi behöver bli hörda och lyssnade på. Vi behöver känna tillit till vuxna. Socialtjänsten och andra myndigheter behöver prata med barn och unga på ett språk som vi förstår. Inte på myndighetsspråk. Det behövs mer kunskap hur man pratar med barn och unga med diagnoser. Vi behöver bli bemötta med empati och respekt. Vi behöver en skola som är till för alla, oavsett vilka förutsättningar du har. Det är för mycket press och fokus på betyg och inte på hur vi mår. Barn och unga som mår bra har lättare att lära sig. Det behövs mer engagemang och större närvaro från politikerna för att skapa en meningsfull fritid. Vi är många eldsjälar som vill hjälpa till, men ni politiker måste underlätta och ge oss förutsättningarna så att vi kan fortsätta vårt arbete. Vi vill bidra, så släck inte våran låga. Om ett år kommer vi möta statsministern igen, vem det än är då. Vi kommer inte sluta höras. Vi kommer fortsätta kämpa för att bli lyssnade på.
something's got a hold on me lately. No, I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in and the devil's knocking at my door. Whoa, whoa. Out of my mind, how many times did I tell you I'm no good at being alone? It's taking a toll on me, trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me? You're not here. I'm falling apart right in front of you. Can't you see I lose control when you're not next to me? Yeah, you're breaking my heart, baby. I want your body like a fiend, like a bad habit. Bad habits hard to break when I'm with you. Yeah, I know I can do it on my own, but I want that real fool, more black magic than it takes to. Problematic. Problem is when I'm with you, I'm an addict. And I need some relief. My skin and your teeth. Can't see the forest through the trees. Got deep down on my. Arena. Får jag höra er skrika på den här? Klappa med mig!
Charlie. Guida mitt crew som Ander fick råda Ali. Ringer till Isse, vi skålar mami. Läs nu, stäng han rosa saris. Jag gav dig mitt liv som en gåva havi. Vad var det för stil när du fick mig att gråta manis? Fuck han båda bakis, jag föddes på nytt som en kromad rari. Listan är fullt, jag får fråga barni. Vi på salongen och våra baris. Först åka dagis, sen startar vi gang som kartellerna ovan Kali. Se hur vi skiner, solariet tan. Stäng den ner honom, gula vi gang. Sabbat ball, det vis. Jag får det drabbade, allt är vit. Fendi feet, make Kylie cast. Go for salon, dance up on fashion, divide in nuts. Tomorrow and clean, the revolution upon us go. Fendi feet, make you wanna rise. Yo, Sheena, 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 fuck you. Yo, Sheena, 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 fuck you. Yo, Sheena, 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 fuck you. Yo, Sheena, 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 fuck you. Tillsammans för evigt som en andra stämma. Starka ihop men också ensamma. Det är min jeans stackar som min bröst. När det tuffa tider när de bär min röst. Det är kids on the block som spottar till döden. Några av oss hade andra öden. Några av oss hade ingenting. Håller två fingrar upp och jag pushar på. Om mina tjejer här vid min sida. Catcha en vibe, vi ska alla skina. Jag får ständigt kalla till från Argentina. Jag svärmar, ingen är som min liga. Vi är magnifika. Tro mig vi krigar. Fina som Sofia. Vad gör din grej? Mot hela världen som stimpat i sändningar. Skett aldrig klara. Pushar oss fram genom flödet. Sen gränsar det höger. Vi flyger bland toppar och dalar. Jag ser en våld det var svårt att förstå. Sanning vi står inne här bara blå. Det är en mikrofone. Vi kan släppa den helt och ändå här med sin del av staden. Jag kallar sig Karre, 17 år. Mental hälsa är ett hett ämne och har varit i flera år. Men jag tycker inte att jag har pratat om det tillräckligt. Att må dåligt kan bero på massa olika orsaker. Du kanske beter dig annorlunda. Du kanske stammar. Och du får hat för det. Eller så kanske det är som jag och bara kollar ner på sig ganska ofta. Men du ska veta att inte må bra är ett problem som jag och massa andra personer runt om i världen går igenom varje dag. Ungas psykiska hälsa är en av vår tids stora ödesfrågor. Det är en fråga om vilket samhälle vi vill leva i. Men också allt för ofta en fråga om liv och död. Vi måste bryta ner stigman kring frågan om vårt mående. Och ibland kan det räcka med att bara ställa frågan. Hur mår du? Ungas mående är en fråga som inte bara påverkar unga. Det är något som påverkar oss alla. Så ifall vi alla bara kan göra det lite extra så kan vi jobba together for a better day. Mean du? Never sad boys. Ice dropping red bottom sky. Intrigued by the moment, look like she know why. Eyes dropping, red bottom sky. Ice on my feet, I keep slipping. Eyes dropping, red bottom sky. Intrigued by the moment, look like she know why. Eyes dropping, red bottom sky. Ice on my feet, I keep slipping. Soldiers in the night and we lurking. Medieval flowers in my church we working. I'm in a bottomless pit of a surfer surfing. I lived a thousand lives but I'm still searching. Broken glass in my hand, sisters twerking. Money on the floor and she nervous. Paint a picture like Van Gogh, I'm cursed man. Skirt, skirt to the moon, bitch, I'm swerving. Skirt. Hit the curve in my ship, rabbits hurting. I was down so deep down, but time's turning. Clocks on my darkness in my mind. Flip the mattress, I got dope. Harvest on my line, I live a story I was told. Ice dropping, red bottom sky. Intrigued by the moment, look like she know why. Ice dropping, red bottom sky. I saw my
keep slipping. Ice dropping, red bottom sky. Intrigued by the moment, look like she know why. Ice dropping, red bottom sky. Ice on my feet, I keep slipping. Shooters on the roof, yeah, they tryna shoot ya. I'm in a dark room, candle singing hallelujah. You think I'm gone too much, well, I think I suit ya. You say I'm in my mind too much, well, I know that suits ya. I lost everything, only thing I'm scared is to lose ya. I heard voices in my head, yeah, they whisper to us. Paranoid, sledgehammer, that's my Ruger. Woke up, realized I had to move up. I work my soul away every day, now I'm a loot up. But the truth is, I wish you never knew us. Got a violet, pink dreams in my two cup. I told you this was gonna end, but I fooled ya. Ice dropping, red bottom sky. Intrigued by the moment, look like she know why. Red bottom sky. Ice on my feet, I keep slipping. Ice dropping, red bottom sky. Intrigued by the moment, look like she know why. Ice dropping, red bottom sky. Ice on my feet, I keep slipping. Feels like I'm walking on water now. Cut off my fingers to touch your smile. Feels like I'm walking on water now. Cut off my fingers to touch your smile. Ice dropping, red bottom sky. Intrigued by the moment, look like she know why. Ice dropping, red bottom sky. Ice on my feet, I keep slipping. Ice dropping, red bottom sky. Intrigued by the moment, look like she know why. Ice dropping, red bottom sky. Ice on my feet, I keep slipping away. Slipping away, slipping away, slipping away, red bottom sky. Tack så jättemycket, Globen. In a world where more and more young people are unwell, we must dare to talk about mental illness in order to create a change. The change begins now, together for a better day. Att vi är här på Avicii Arena är ju ingen slump. Tyvärr så lämnade Avicii oss alldeles för tidigt. Men han gav oss musik som lever vidare. Han är en av Sveriges största artister någonsin. Hans musik är fortfarande älskad över hela världen. Musik var Aviciis dröm, men musik är mer än underhållning. Musik kan beröra, musik kan trösta och musik kan bekräfta jobbiga känslor. Men framförallt, musik kan förändra och ge hopp. Ja, Wake Me Up är verkligen en sån låt. Nu ska vi få höra Cherry och Daniela Ratanas egna tolkning av låten. Här är Vakna! Jag vet inte vart den leder mig väl. Var den börjar någonstans. Ser att jag förstår. Och nu vaknar min sömn. Men jag ska sova bort varenda dag. Var nej var. Och vara kvar i min dröm. Så låt mig vara.
ljuset längre fram. Jag vet inte vart den leder mig. För det börjar någonstans. Det är inte bara jag. Det är inte bara du. Det är inte bara jag, det är du med som sett knas på knas. Bara Gud vet hur vi står kvar, men vi gör det. Hur vi står kvar. Håll kvar vid de äkta som du har. Sök svar om det är något du antar. När man är svag, ofta saker framstår värre än vad de är. Jag vet att det är svårt, men minns vem du är. Om du kan relatera, vi är två. Kom ihåg hur vi hamnat här. Vi tog oss genom väggar utav stål. Klart skinnet vi bär blev hårt. Klart sinnet ibland känns. Glöm inte murar som du klättrat över, som du trodde att du aldrig kunde nå. Minns de milen som du sprungit när det känns som allt går under och du känner att du inte orkar stå för. Ångest är en känsla precis som glädje, men tusen gånger lättare att få. Så fortsätt gå framåt och tänk. Fortsätt gå framåt och tänk. Det är inte bara jag. Det är inte bara jag, det är du med. Som sett knas på knas. Bara Gud vet hur vi står kvar, men vi gör det. Hur vi står kvar. Det är inte bara jag, det är du med som sett knas på knas. Bara Gud vet hur vi står kvar, men vi gör det. Hur vi står kvar. Håll kvar vid saker, men inte materiella. Inget kvarstår av det, det vet du, kom igen. Nu kanske en gravsten av det. Om någon vill vara snäll, då kanske avstå saker som hämtar fler eldar. Att vara en maskros är ingenting du väljer, nej det göms djupt inuti en förälder. Finns ett socialt arv som byts mellan händer. Det som en gång brann i någon annan blir dina bränder. Men det fina är att du lär dig släcka dem med tiden. Men du måste veta vad som händer inuti dig. Ensamheten kanske kväver dig en dag. Om du inte lär dig sitta, hitta lufta på skiten. Fick ett brev från en maskrostant. Hon sa fortsätt simma tills du hittar land. Bara fortsätt simma, håll hårt i min hand. Vi är inte lika gamla men har sett samma kamp. Det är inte bara jag, det är du med som sett knas på knas. Bara Gud vet hur vi står kvar, men vi gör det. Hur vi står kvar. Det är inte bara jag, det är du med som sett knas på knas. Bara Gud vet hur vi står kvar, men vi gör det. Hur vi står kvar. Det är inte bara jag vet, det är du med som sett knas som bara Gud vet. Mastros barn som ett hav krajat och nått rädd. Inte bara jag vet, det är du med som sett knas som bara Gud vet. Som jag sa, håll bakvar tills det har lagt sig. Inte bara jag vet, det är du med som sett knas som bara Gud vet. Mastros barn som ett hav krajat och nått rädd. Inte bara jag vet, det är du med som sett knas som bara Gud vet. Som jag sa, inget i ditt fel. Håll bakvar tills det har lagt sig. Håll bakvar. Det är inte bara jag. Det är inte bara du. Knas på knas som bara Gud vet. Det är inte bara jag. Det är inte bara du. Det är inte bara jag. Tack så jättemycket. You're scared of heights, that's vertical. You wanted lights, go see a show. You ran away, that's touch and go. You're scared of love, well aren't we all? Well aren't we all?
scared of love? Well, aren't we all? Well, aren't we all? Kör. Okej, alla. Hej, jag heter Soraya. Och jag heter Sodi. Vi är två ungdomar från en plats som heter Rinkeby. Mm-hmm. Vilket är ett ställe där många fina men även tråkiga minnen skapas, som på många andra ställen. Vi upplever att psykisk ohälsa är ett ämne som är väldigt tabubelagt och inte pratas så mycket alls. Genom att prioritera och aktivt arbeta för att främja psykisk hälsa skapar vi en omgivning där unga känner sig tryggare och kan vara mer öppna med sina känslor och få den hjälpen de behöver. Together for a better day. Tro. Jag vill känna tro. Jag vill känna morgondagen nalkas här i lugn och ro. I en vintervärld finns det någon tro. Jag vill känna önskan om en tid så ljus som friheten. Känna tro igen. Drömmarna vi har känns som bleka höstar. Där har sommaren redan regnat bort. Det spelar ingen roll hur vi gråter våra tårar. Svaren är en viskning i en värld långt bort. Tro. Jag vill känna tro. Jag vill känna morgondagen nalkas här i lugn och ro. I en vintervärld finns det någon tro. Jag vill känna önskan om en tid så ljus som friheten. Känna tro igen. Att vilja men inte känna är nog så svårt. Att se men inte höra, du vänder dig bort. Du sa inget här är givet, för sudant är livet. I dina ord finns ingen önskan eller någon lust och längtan. Tro, jag vill känna tro. Jag vill känna morgondagen alkas här i lugn och ro. I en vintervärld finns det någon tro. Jag vill känna önskan om en tid så ljus som friheten. Jag vill känna framtidstro. Glöm tiden, låt oss ha sex i en mansion. Vart vill du åka, säg vilka städer.
Jag lev livet, bränn alla cashen. Glöm tiden, låt oss ha sex i en mansion. Vart vill du åka? Thank you.
your chariot stay. Mental illness is increasing among young people, but it's not too late. And in order to create a change, we must first dare to talk about it. Yes, and together we can make a difference. Together for a better day. Vi reagerar väldigt olika när vi mår dåligt. Vissa blir arga på sig själva, en del blir arga på världen. Vissa gör sig illa genom att skada sig. Vissa tar droger, andra isolerar sig och inte går till skolan alls. Oavsett på vilket sätt man mår dåligt så är inget problem för litet. Det är viktigt att du pratar med någon. Det kan vara en vän eller en annan vuxen, en kompis mamma till exempel. Det finns flera olika hjälplinjer du kan höra av dig till. Så du ska aldrig känna dig ensam. Så prata med någon. Gör det. Det gör stor skillnad. Och nu välkomnar vi tillbaka på scen Young Lee! Take a pill and go to sleep. I'm chasing witches in the street. I'm the last page in your book. Can't write a song, only do hooks. Watching horses in the fields. The dragon rests in agony. When I'm afraid I lose my mind, it's fine, it happens all the time. When I'm afraid I lose my mind, it's fine, it happens all the time. Isolation caved in, I adore you, the sound of your skin. That I found blood heaven, but I stick to the ground. So many times I realized what I seek for is right in front of my eyes. I'm alone in a hole in the ground, a theater of dogs is still around. My furniture is come alive. I'm dancing with a candlestick tonight. I fly kites, raven outside. My window smiles with fright. Isolation caved in, I adore you, the sound of your skin. Isolation caved in, I adore you, the sound of your skin. Isolation caved in, I adore you, the sound of your skin. Isolation, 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 isolation caved in, I adore you, the sound of your skin. Thanks for your stock on the ice game. Young Gud, jag har nått. Far för Karin, orkester. Sad boys for life, thank you.
för 4 år och en dag sedan satt jag på Friends Arena här i Stockholm tillsammans med min älskade sambo Victor och lyssnade på Avicii Tribute Concert. Victor älskar Avicii och för oss var det ett viktigt sätt att hedra Tim. Efter konserten gick vi därifrån och pratade om hur fruktansvärt det är med suicid och hur vi inte kan förstå hur man kan göra något så egoistiskt mot sina nära och kära. För 1 år sedan, ikväll, kom jag hem efter en vanlig julmiddag med jobbet och hittade Victor efter han tagit sitt liv. För Victor gick det fort. En plötslig depression som gjorde debut från ingenstans vid 25 års ålder. Sen tog det bara ett par veckor innan hans depression blev outhärdlig. Den kom från ingenstans. Jag vet att Victor älskar mig mest av allt på jorden. Och jag vet att han aldrig skulle utsätta mig för detta. Så jag vet också att det är andra krafter som tar över. Det fanns inga brev, ingen sista kärleksförklaring. Utan han behövde bara komma bort. Och jag vet att om jag hade mått så som Victor mådde den kvällen för exakt 1 år sedan, så hade jag också behövt komma bort utan förmåga att tänka på mina nära och kära. Victor lämnade inte mig, eller livet för den delen. Han lämnade sin depression. Det finns inga ord som kan beskriva vad jag behövt genomgå det senaste året och som jag vet att jag kommer behöva genomgå varje dag resten av mitt liv. Men jag hade valt det om och om igen för att få återuppleva Victor. Varje dag tar 4 personer sitt liv i Sverige. Och varje person är en person som har en egen Emily. Mamma, pappa, syskon och vänner. Och vi som står här på scen under kommande låt representerar dem. Jag tror inte att vi kan rädda alla. För vi pratar om extremt lömska sjukdomar. Men jag vet att vi kan rädda många fler. I Victors namn startade jag och resten av Victors familj en insamling som idag är uppe i över 250 000. Victor fortsätter att göra avtryck varje dag. Och för mig ändrades allt den kvällen för exakt 1 år sedan. Men framför allt att jag slutade leva för mig och började leva för Victor istället. Till sist önskar jag att ni kommer ihåg mina ord när ni går härifrån och undrar hur någon kan ta sitt liv. För det är inget val. Jag älskar dig, Victor. Tack. Jag ska aldrig någon mer älska någon, för jag har blivit så många gånger sårad av det där. Jag ska aldrig någon mer älska någon, för jag har blivit så många gånger sårad av det där. Alla känner till den. Du har svårt att tänka, du har svårt att vilja leva, men det är svårt att märkas. Ingen frågar om det. Du är alltid där. Hjärtat går i 1000 fucking bitar och du har aldrig läkt. Jag vill springa över jorden för att hämta dig. Du brukar kliva över elden för att rädda mig. Och nu är askan i mitt hår och mina blickar dunkla. Men snälla, fråga inte efter mig, bara låt mig sjunka. Bara låt mig sjunka. För jag har blivit så många gånger sårad av det där. Jag ska aldrig någon mer älska någon, för jag har blivit så många gånger sårad av det där.
tar det så här. Om jag ska leva utan dig vill jag inte leva alls. Så jag ska aldrig älska någon igen, jag svär på allt. Jag kan höra att våra sånger inte sjunger mer. Och ingenstans i stan är lika tryggt som där vi brukar ses. Jag vill hämta våra misstag och sen göra rätt. Jag vill inte sitta ledsen på någon efterfest och undra varje morgon varför tiden aldrig stannar upp. Varför hjärtat gick i bitar och vi tappar luft. I vilka hörn ska jag bli kyss och där? På vilket torg och vilken gata ska jag någonsin kunna bli så kär? Jag ska rinna genom älven under cykelbron, rista våra namn i alla björkar med mitt eget blod. Om du bara kunde komma tillbaks. Vi glömmer alla frågor för de har inga svar. Jag har alltid kunnat dö för dig. Jag dör för dig. Jag ska dö för dig, älskling, så det löser sig. Jag ska aldrig någon mer älska någon, för jag har blivit så många gånger sårad av det där. Jag ska aldrig någon mer älska någon, för jag har blivit så många gånger sårad av det där. Väldigt lätt att tro när man har haft hjärtat i sin hand och man har varit modig och man har gett det till någon eller till något, och sen vid någon tidpunkt så har man fått tillbaka det där hjärtat och det har varit alldeles krossat. Och det är väldigt lätt att tro att det för alltid kommer vara så. Men jag vill bara påminna alla oss om att vi människor har faktiskt en helt fantastisk förmåga att läka våra hjärtan. Och innan man vet det så står man där igen helt orädd och modig. Och hjärtat ligger i handen igen och pumpar. Och även om det kanske är lite ärrat så har det helat sig. Så står man där igen och sträcker ut sin hand och vågar ge det till någon eller till något igen. Jag vill bara påminna alla oss om det, för det är väldigt, väldigt lätt att glömma bort det. Tack för oss. Tack så väldigt mycket. Tack så mycket. Kära ungdomar, mitt namn är Claes Bergling och jag är pappa till Tim, mer känd som Avicii.
Jag är också grundare tillsammans med min hustru Angel Idén av Tim Bailing Foundation. Tack så mycket. Vi är väldigt glada och tacksamma att ni är här för att uppmärksamma vikten av psykiska hälsan. Men också för att lyssna på alla fantastiska artister och musiker som i sina stora hjärtan och talang bidrar till den här underhållningen. Vi behöver göra mer tillsammans. Myndigheter, civilsamhället, näringslivet, unga och vuxna. För att skapa en trygg skoldag och fritid. Minska mobbing och näthat och ge bättre förutsättningar för en god psykisk hälsa. Varje år så delar Tim Bailing Foundation ut ett pris till en person eller organisation som gjort skillnad för barn och ungas välmående. Vi vill att priset ska inspirera och visa att alla kan påverka och göra skillnad för en bättre dag. I år går det till en person som genom sina erfarenheter av ett hårt liv nu verkar för att unga personer inte ska lockas till kriminalitet. Med sitt mod, engagemang och sin energi har han skapat Team Storebror som under sina kvällsvandringar och i förebyggande syfte söker upp ungdomar runt om i Stockholm. Jag vill presentera en person som har tagit saken i egna händer, Dimitris och hans team Storebror. Vi kör på. Ja, kvällsvandring, även i oväder måste det ske. När det snöar som värst. Du vet ju själv, det är mindre rörelse ute när det snöar eller spöregnar. Då håller ju sig grabbarna liksom inomhus oftast. Vad tycker du om vi besöker gänget här vid telefonplan? Kanske kan prata med ungdomarna där. Rågsved, ny dödsskjutning. En ung kille som mördades igår. Och det tar ju aldrig slut. Team Storebror är ju positiva förebilder som behövs ute i vårt samhälle. Jag har ändå varit med i kulturen. Jag vet vad som försiggår där. Jag vet vad som saknas och jag vet hur man kan fånga upp de här yngre barnen som alla pekar på liksom att säga bara lås in dem. Utan de saknar ju en fadersgestalt. De saknar en storebror i många fall. De saknar någon som ser dem. Och jag kände bara, jag kan inte sitta här och tänka att mina lillebröder är ute och skjuter varandra och mördar varandra. Mammor som gråter, mammor som begraver deras barn i förtid. Alltså, det är inte okej. Okay. Alla ska sluta upp och finnas där ute för ungdomarna och visa att vi ser dem. Kort beskrivning av min historia är ju att den har varit väldigt, väldigt upp och ner. Fängelse och drogmissbruk och snabba cash och skita i allt och köra mitt race liksom utan handbroms. Idag har jag dragit handbromsen och idag har jag försökt förändra mig själv. Hej mina vänner, imorgon kör vi en kvällsvandring. Då tänkte jag att vi kör i Vårberg och sen fortsätter vi ner mot Skärholmen. Vad brukar du säga budskapet Jimmy? På med jackan, på med dojerna. Det är bara ut och knata. Ja, gör skillnad. Jag har ju haft politiker som har skrivit liksom på privatmeddelanden till mig. Men det här är jättebra och vi är intresserade hur du jobbar. Men det stannar oftast där. Vilket är lite synd. Och nu har det gått några år. Så att jag är kvällsvandrar sedan 2019. Det är 2023 nu. Och den där utvecklingen ute i förorterna fortsätter. Och jag själv, tillsammans med mina barndomsvänner som är ute och kvällsvandrar och lite volontärer. Med små medel har vi kunnat göra ganska mycket skillnad. Se till bara att veta vad som är rätt och fel i livet i samhället. Och fortsätt gå till skolan. Det är där ni kommer få ett framgångsrikt liv. Idag är vi två. Någon annan gång är vi fem stycken. Liksom. Alltså, den största drömmen är att det ska finnas 200 Dimitris och Jimmy. Sprid ut dem över liksom hela Stockholm. Se till att andra som oss är i andra förorter också. Mm. I detta nu, förstår du? Ja, precis. Den dagen jag går i pension, då kan jag titta mig själv i spegeln och känna att jag har gjort vad jag kan. Att inte liksom känna att men jag bara låtit det vara och suttit och gnällt på samhället. Jag har faktiskt försökt göra mitt bästa. Och jag gör inte det för mig.
Jag gör det för alla våra barn. Jag gör det för min dotter. Jag gör det för ditt barn. Jag gör det för de som tittar. För deras barn. Tim Berling Foundation vill visa respekt och uppskattning för en samhällsinsats som nu är viktigare än någonsin. En insats som vi också hoppas ska inspirera och engagera flera personer runt om i landet. Tim Berling Foundations pris 2023 på 100 000 kronor går till organisationen Team Storebror och dess grundare Dimitris. Välkommen upp på scen! Tack så mycket, tack så mycket. Det här är stort. Jag visste inte om de här pengarna, så att, tack så mycket. Vilka nära. Tack. Jag vill bara säga till alla att jag har ett livslevande bevis. Det är aldrig för sent att förändra sitt liv. Det är aldrig för sent. För några år sedan så levde jag i mörker, drogmissbruk, fängelser in och ut. Och idag, jag är utbildad socialpedagog. Min lärare, Bragi, sitter faktiskt på läktaren. Han är här, så det är stort. Men jag vill bara passa på att säga att det här, Södermalmsskolan där, precis. Jag är inte ensam i det här. Vi är flera. Farsta Hallen som är här. Respekt till er för det ni gör. Team Storebror kommer vara ute och samarbeta och göra skillnad. Och Jimmy här är en viktig person för mig. Han var med och räddade mitt liv en gång i tiden. När jag levde med självmordstankar och livet var över, då ringde jag Jimmy 2 på natten. Jimmy kom hem till mig, livet över. Han hoppade in i bilen och kom till mig. Så respekt och kärlek till dig också, Jimmy. Vi avslutar med några ord som vi alltid brukar säga. En uppmaning till alla vuxna där ute. På med jackorna, på med dojorna, ut och vandra. Gör skillnad! Så är det! There's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. There's an endless road to rediscover. Hey, sister, do you still believe in love? I wonder. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. What if I'm far from home? Oh, brother, this world I wouldn't do. We'll be right back.
lover. Hey, sister, do you still believe in love? I wonder. This world I wouldn't do. Well, if I'm far from home, oh brother, I would hear you call. What if I lose it all? Oh sister, I would help you out. If the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Och alla artister, en stor applåd. Tack Stefan Olsson och hans band. Tack Värmlands Operas orkester och Erik Arvinder. Och tack publiken för den här magiska kvällen. En stor applåd för er själva. När ni går härifrån ikväll så vill vi att ni tänker på någon och frågar den personen hur den verkligen mår. För man vet ju aldrig vad någon annan kan gå igenom. Och sen så syns det inte alltid på utsidan. Nej. En viktig sak, en sista viktig sak. Kom ihåg att de destruktiva tankarna man har är inte alltid en själv. Det är hjärnspöket. Så om man pratar med någon så är det enklare att få bort dem. Vi vet. Vi lovar. Together for a better day kommer tillbaka. Vi kommer fortsätta sjunga. Vi kommer fortsätta manifestera. Och till er alla medmänniskor, makthavare och politiker, oavsett partitillhörighet, ni kan vara med och skapa förändring och framtidstro för våra unga. Det kan vi alla. Ja, det kan vi. Det kanske låter bättre på engelska, men vi tar det på svenska. Kan alla säga ja, vi kan? Vi har räknat till tre. Ett, två, tre. Ja, vi kan! Vi är inte riktigt klara ännu, för vi ska självklart avsluta kvällen med ännu mer grym musik. Välkommen nu på scen, Molly Sandén! När jag har mått som sämst så har jag vänt mig till musiken. Och allra bäst är det ju när man får dela den med någon. Och så här många människor, det är helt otroligt att få känna att man faktiskt inte är ensam. Och den här stämningen som ni har byggt upp här ikväll, när jag bara fick gå här igenom det här folkhavet. Den här värmen, den här kärleken. Jag vill aldrig gå hem härifrån. Varma kroppar blandas, smälter samman, blir som ett med musiken. Sjunger med och plundrar, om jag ramlar kan väl du hålla i mig. För varje gång jag rör i dig och känslorna bedövar mig, men allting kommer lösa sig. Vi ska alltid vara så. Vi ska aldrig gå hem. Vi ska aldrig gå sättet som du rör dig. Vi ska aldrig gå, vi ska aldrig gå hem. Vi ska aldrig gå, fortsätta som inget har. När alla lampor tänds låtsas vi inte se. Vi dansar bara närmare och ger lite mer. Vi ska aldrig gå, vi ska aldrig gå hem. Aldrig gå, vi
Vi ska aldrig gå, vi ska aldrig gå hem. Ljuset biter basen, någonting snurrar men jag vägrar att stanna. Händerna mot taket, jag vill högre och jag vill aldrig landa. Om natten dör så dör jag med. Låt grannarna få höra det, för alla här behöver mer. Vi ska alltid vara små. Men vi ska aldrig gå, vi ska aldrig gå. Vi ska aldrig gå, sättet som du rör dig ikväll. Vi ska aldrig gå, vi ska aldrig gå. Vi ska aldrig gå, fortsätt det som inget har hänt. När alla lampor tänds, någonstans vi inte ser. Vi dansar bara närmare och ger lite mer. Vi ska aldrig gå, vi ska aldrig gå. Innan vi måste gå isär, de ska veta att vi var här. Låt det eka till morgonen. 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 Thank you.
Avicii Arena. Det är vi som är noter. Vi är så nära att få en del av den här kvällen. Nu kör vi. In the sky.
så mycket. Hoppas ni har en fortsatt fin kväll. Och tack för allting.